Ja, Värnamo. Det är 2 grader var det sist jag kollade. Man är lite trött. Ja, vad ska man säga om den här staden då? Väldigt lugn. Det beror på Värnamos själ. Eller temperaturen. Det är svårt att säga. Det var en ciceron med oss. En man som har varit i Värnamo väldigt ofta. Är det här en typisk Värnamo-dag? Det är ganska typisk Värnamo för sommaren. Alltså. För en gång skull nu, för att vara Småland så snålas det inte. Nej, men man kan ju bara sitta och njuta av det som ges och det man får. Men det är mycket utav det. Jag är lite tveksam om de eventuella tittarna har fått tagit del av dina Värnamo-erfarenheter genom dina svar nu. Det är mycket ibland.